Sommarstid så kom det ofte besök till far och mor, och det kunde vara vänner och kollegor både från in- och utland. Och som regel så blev det inte billigt av här på denna troppe här när de skulle resa eller mens de var här. Av folk som jag husar gott, det var Stig Dagerman. Han kom här på vinterstid. Då flyttade far och mor ut av sovrummet sitt, så Stig och Anita Björk, som han då bodde samman med och som de hade ett barn samman, de övertog sovrummet, och Stig fick också bruka skrivrummet till far. Han skrev på ett stycke som hette Den yttersta dagen, som han hade på en måte världspremiär här på Mittby. Han delte ut rollene till far och mor och sig själv, och så framförde han det stycke här. Och far hade också en liten premiär med en Stig Dagerman var här. Det var Novella de rare, som far hade skrivit färdig då, och den las han högt för Stig och mor en kväll.